Silverkraft i helgen. Och jag hade tänkt göra lite special på det här spelet Star Wars The Force. Jag hade tänkt att köra multiplayer här. Och då har vi ju såklart med oss en. Och det är inte mindre än min brorsa Hans. Tja! Ja, men nu var det här. Nu ska man väl lägga det. Jag tar typ de här för de är grymma. Jag... min kontroll lyckas inte. Du sticker den här. Ja, jag gör det. What? Ah, det är konstigt. Jag är Boba Fett. Okej, vi gör bara så här. Lite lag. Ja. Men det får någon inte hålla. Ja. Så, nu är det du. Ta det på vad det är där inne, du ska vara sjuk. Så, där. Nej, men jag ska vara kvinna. Skål. Jag vet inte. Ja, jag tror. Du är doff. Jag hade varit. Och så tar vi bara... vi tar random, bara för att det är roligt. Nu kan vi blicka för mig. Okej, nu kör vi. Ja, det blir den här. Ja. Va? Den här vi hade kört? Nej, jag har faktiskt inte. Det kanske bara ser ut så här när man tar random. Det kanske... Mm. Så att man inte ska veta vem det är på en gång. Eller kan bara... Den här jag kör. Det här var det första vi körde. Här kommer den. Oh no. Ja, då vi har så mycket en bajs. Det var superattacken som ni inte visste det. Ah! Yes! Ja, men jag missar mig den. Ah! Oh shit! Det vill jag! Jag tror att det är den. Du vinner. Jag tror att det är den. Men jag tog den där. Gjorde någon attack att jag gick åt andra? Ja, nu går jag åt fel håll. Alltså jag tyckte att jag har kontrollen till omgången. Det är vackert. Ja, det var fult. Ja, det kom. Nej! omvända kontroller. Och så nu fick jag den igen. Ah, jag hatar den. Jag älskar den. Shit. Helvete. Ja, jag fick den. Tror jag. Men då gick den inte igenom. Okej, jag hatar det här. Ja, jag hatar det här. Men vad fan orättvist. Gå snabbt. Thank you.
ringer du väl egentligen, eller? Vi spelar in i typ 5,5 minut. Ja, det är inte länge. Kom. Och just det. Okay. Yes! Nej, helvete. Oh, shit. Fan. Oh, God. Yes. Han slåss i nästa del. Oj, shit. Jag ska bara... Okej, det dog jag. Va? Tog jag inte? Tog du? Yes, jag vann! Ja, mig! Ja! Jag led ju. Orättvist. Nej, jag vann. I'm finished. Ska vi köra en match till, eller? Vi gör det. Gör match. Nu kör vi andra gubbar. Mm. Jag vill vara en kvinna. Jag vill vara han. Jag vill vara en kvinna. Ta på Buffett, han bör. Mm, han är ingen kvinna. Okej. Jag slåss. Och så random igen. Ja, bara typ random. Jag kommer säkert bli typ så. Ja. Okej, det är den här. Visst är det så att de... Ja, det är... Ja, det är den här lavan. Ja, lavan. Ja, då tog jag rätt gubbe, för då, nu kommer du falla ner. Varför? I lavan. Just det. Din gör ju typ så att man flyger där. Mm. Min. Fan vad jobbar. Jag vet, jag kan inte slå mig fel. Liksom. Helvete, och så tog jag min super. Yes. Kom då med den. Nu måste jag suga. Oh shit, vad lite liv hon hade. Det kommer vara för mig bra. Hon hade asat lite liv. Du tog av fel, gud. Okej, nu kommer det. Lavan! Oh shit! Nej!